Ja, under lång tid, i flera decennier, så har det gått ut för med den svenska skolan. Och på många håll så har lärarna nära nog slutat undervisa. Totalt sett så är det ett haveri. Så båda sidor har förstört skolan. Och eh, ingen sida vill ju gå tillbaks till en, en traditionell västerländsk undervisning som vi har i massor med västerländska länder. och som bevisligen fungerar. Den totala och relevanta kunskapsöverföringen ska maximeras. De vill inte ha en skola som satsar på undervisning på elevens egen nivå. Därför det innebär att man offrar jämlikheten. Lärare och rektorer de ska ha en rätt, rättslig ställning som motsvarar ordningsvaktsförordnande. Mm. Hej alla dissidenter och vanligt folk! Jag heter Per Ström och är oberoende dissident Här publicerar jag mina videokrönikor, informationsfilmer och dokumentärer om politisk korrekthet och det politiska vansinnet Prenumerera gärna på min kanal Om du har lust att stödja kanalen ekonomiskt är det mycket uppskattat Då kan jag fortsätta att göra filmer Jag har nöjet att välkomna Tristan Tempest, du är skolpolitisk talesperson för Medborgerlig Samling. Välkommen till kanalen Nu fan räcker det. Tack så mycket, det ska bli väldigt spännande. Du sa att den svenska skolan har havererat, kan du utveckla det? Ja, under lång tid, i flera decennier, så har det gått ut för med den svenska skolan. Många tror ju att det är bara de här PISA-undersökningarna som visar en hel del fall de här senaste decennierna. Men mycket började redan på 60-talet. Och den så kallade skolreform som jag tycker var allra sämst, det var den som bildregeringen la fram då, 1994. Så Resultaten har minskat drastiskt, men allt möjligt har blivit sämre. När det gäller skolk, ordning och reda, undervisningen och så vidare. Totalt sett så är det ett haveri. Det är en enorm underprestation. Mm. Ja, Tristan, för Medborgerlig Samling så jobbar du ju på fritiden. Egentligen är du själv lärare. Ja, jag har undervisat i den svenska skolan i 25 år. Jag har undervisat både på gymnasiet och högstadiet, i kommunala skolor och friskolor. Och Jag har också varit biträdande rektor i sex år. Och vi i Medborgerlig Samling som jobbar med skolpolitik, vi är ju lärare och skolledare, rektorer och så, och har tänkt igenom hur man skulle kunna rädda situationen. Du sa att lärarna har kapitulerat. Vad menar du med det? Det gäller både undervisningen och studieron. Förr i tiden så undervisade ju förstås lärarna i klassrummet, men det gör inte lärarna lika mycket längre. Och på många håll så har lärarna nära nog slutat undervisa, i alla fall på traditionellt vis. Och det är ju klart att lärarna behöver ju variera arbetsformerna. Men på grund av att det är så svårt att undervisa väldigt heterogena klasser. Och på grund av regler om inkludering och extra anpassning så har undervisningen minskat. Mm. Men det är också en kapitulation när det gäller ordning och reda i klassrummet. Stöket har blivit det nya normala. Ni vill återinföra betyg i ordning och uppförande? Ja. Och ett av skolans stora problem är ju studiero svenska skolan har jämfört med andra länder mer skolk och mer stök. Och det här är en av flera åtgärder för att kunna komma till rätta med det. Och det blir också då en subjektiv, kvalitativ bedömning men den kanske säger en del för till exempel framtida arbetsgivare. Du sa också att lärarna har kapitulerat till förmån för föräldrarna, vårdnadshavarna. Ja, på olika sätt så har relationen mellan lärarna och föräldrarna förändrats. En sak som har hänt det är att nu när lärarna inte undervisar lika mycket som tidigare så är det mer vårdnadshavarna som gör en del av elevernas arbete och lämnar in. Och så är det inte tänkt att vara. Samtidigt så har uppfostran minskat en del i, i samhället och lärarna måste sköta mer av det. Så där har ju vårdnadshavarna till viss del kapitulerat. Så det har blivit omvända roller till viss del. Där lärarna uppfostrar och föräldrarna gör skolarbete. Mm. Så föräldrarna gör inlämningsuppgifterna i hemlighet? Ja, det har blivit mycket vanligare och till slut så har ju Skolinspektionen börjat ta tag i det där. Men det är en lång process att utreda innan man kan åtgärda det problemet. Mm. Du sa tidigare att på skolområdet, inte bara där, men på skolområdet så har de borgerliga partierna ett socialdemokratiskt tänkande. Ja, skillnaden mellan de andra borgerliga partierna och de rödgröna är ganska liten. Bland annat i skolfrågor. Överlag kan man säga att det finns en överenskommelse i riksdagen om att ett viktigt mål för skolan är jämlikhet i utfall. Att skolan ska ha ett kompensatoriskt uppdrag där man försöker kompensera för olika förutsättningar som eleverna har med sig från hemmet. Och det betyder att man vill att utfallet ska bli mer jämlikt. I mitt parti Samling, vill vi att resultatet ska bli så bra som möjligt. totalt sett. Och Jämlikheten i sig har inte ett värde för oss. Mm. Och Hur tänker ni konkret fixa det? Ja, Bland annat med hjälp av nivågruppering. Skolan behöver helt enkelt erkänna att varje elev ska ha rätt att få undervisning på sin egen nivå. Och Eleverna skiljer sig väldigt mycket inom både förkunskaper, fallenhet, motivation, allt möjligt. Och om man samlar elever som på de här punkterna är likartade, lika varandra, så kan man ju börja undervisa igen. Och då får eleven undervisning på sin nivå och det skulle lösa många av skolans problem rakt av. När det gäller ordningsproblemen, vad har ni fört idé till lösning där? Nivågrupperingen är en del av problemen, för då separerar vi elever utifrån motivation och beteende och liknande. Men vi tycker att det ska finnas stora möjligheter att stänga av elever, flytta på mobbare och flytta dem permanent. Men även elever som vandaliserar eller sysslar med annan kriminalitet. Sen har vi faktiskt en specifik åtgärd om att lärare och rektorer, de ska ha en rätt, rättslig ställning som motsvarar ordningsvaktsförordnande. Mm. Och det betyder inte att lärarna måste agera som ordningsvakter, men de ska ha möjlighet att göra det. Då har de rätt att de händer ta. Elever. Det är ju ganska bra. Ja, och, och rätt att och, och flytta på dem och rätt att helt enkelt upprätthålla mm. ordning i, i skolan. För idag blir de ju anmälda mm. om de så mycket som nuddar en elev, har jag förstått. Ja, det kan bli så. Eh, barn och elevombudet eh, har en ganska aktivistisk hållning. Eh, och, och Det är klart att eh, man behöver ju inse att alla barn måste vara i skolan. och Där ska de ha en trygg miljö. och Lärare ska ju förstås inte eh, behandla elever dåligt. Men det är ju framförallt andra elever som behandlar eh, vissa elever dåligt. och och lärare behöver gå in mm. och Skolan och, och samhället ska ju utgå från att lärarna är där för att göra sitt jobb. och att lärarna... Eh, man måste lita på lärarna helt enkelt, att de kan bedöma vad som är lämpliga åtgärder. Lärare har ju sedan länge blivit grovt berövade på sin auktoritet. Det tycker jag verkar vara ett väldigt stort problem. Ja, det är ett problem. Och det är ju klart att lärarna behöver få tillbaka auktoritet. Eh, och med hjälp av eh, justerade lagar så tar vi i alla fall ett steg där. Mm. Vi vill ju inte tillbaka till en 50-talsskola med, med barnaga eller någonting sånt. Utan det behövs en, en viss justering. Och ett problem som man kan se, det är att en del Elever som har gått i utländsk skola de är vana vid mycket hårdare tag. och De tappar respekten när svenska lärare inte är så hårda. Mm. Men jag tycker att mycket av den utveckling som vi har sett där lärarna inte behöver ta i med hårdhandskarna därför att det finns en, en tyst överenskommelse kan man säga mellan lärare och elever om att vi inte behöver ha en hård skola utan mer samförstånd. Den utvecklingen har på många sätt varit bra. Men vi behöver ha samarbete med hem som är mer auktoritära. Och elever som kommer från mer auktoritär bakgrund. Så att anpassningen till den svenska skolan fungerar smidigare. Så Lärarna måste ha fler medel för att upprätthålla ordning. Det betyder inte att man alltid måste använda dem. Hur tycker du att de andra partierna är vad gäller skolpolitik? och Vad är dåligt med deras skolpolitik? Ja, Alla partier säger ju att utbildning är viktigt, vi måste satsa på kunskap i skolan, vi måste ha studier och liknande. Men de vill egentligen inte ha det. De vill inte ha en skola som satsar på undervisning på elevens egen nivå. Därför det innebär att man offrar jämlikheten. Och, och vi tycker att det är resultatet som är det väsentliga, att eleverna lär sig så, lär sig så mycket som möjligt. Det är det som är det viktiga. Och De vill heller inte att lärarna ska få möjlighet att upprätthålla ordning och auktoritet. Studiero kräver disciplin på olika sätt. Så De talar som om de hade förstått skolans problem men de har inte förstått skolans problem och de har inte förstått hur långt man måste kunna gå för att upprätthålla eller snarare upprätta undervisning och studiero. Så Det, det finns en, ett stort problem med alla svenska partier. att Det är mycket snack, men ingen verkstad. När våra barn gick i skolan vi, vi har tre stycken, så var det väldigt mycket så att titt som tätt... Dels så skulle eleverna samla in information själva. Ut på nätet och leta kunskap istället för att, lära böcker, istället för att läraren berättade. Och Sen skulle också eleverna väldigt ofta vara lärare. Idag Kalle får du vara var lärare, och så satte sig den riktiga läraren längst bak. Eh, vad tycker ni i Medborgerlig Samling om det? Ja, vi vill framförallt ha traditionell undervisning. Och den ska ju förstås kunna ske på olika sätt. Man måste ju kunna variera arbetsformerna. Men läraren ska ju vara bäst i klassen. Och läraren måste ju undervisa, till stor del traditionellt. Eh, så vi är kritiska till en del av de nya modepedagogikerna som, som förekommer. Och de förekommer till viss del på grund av inkluderingen. Att alla elever, förutom särskoleelever, de ska in i klassrummet med helt olika förutsättningar. Och så ska läraren då försöka få någon form av verksamhet där. Och det blir inte traditionell undervisning, utan det blir att man sätter eleverna i eget arbete. Och... På högre nivå, på högskolan, så finns det anledning att jobba mer på det sättet att elever skriver uppsatser och liknande, seminarieform och sånt. Men längre ner i skolan så behövs det mycket traditionell undervisning. Mm. Den ideologi som kommer uppifrån, från riksdagspartierna och från Skolverket, det är inkludering. Att alla elever ska inkluderas i klassens ram, med undantag av elever i särskolan. Och inkluderingen innebär att oavsett fallenhet, motivation, förkunskaper oavsett eventuella diagnoser så ska eleverna blandas om och samlas då i klassen och de ska ha gemensam undervisning, vilket inte fungerar. Och då sätts de istället mycket i eget arbete. Och en sak som har hänt också det är att många elever, ofta mer än hälften av eleverna i klassen, de har beslutade extra anpassningar. Och Det gör att det blir ännu svårare för läraren att undervisa på traditionellt vis. Mm. Du nämnde att de som grovt stör ordningen, eller är kriminella och, och liknande, de ska ut. Vad, vad ska hända med dem? Ja, alla barn ska ju få undervisning. Men elever ska undervisas, undervisas tillsammans med andra med liknande egenskaper. Så om det finns elever till exempel som är väldigt utåtagerande och kanske till och med våldsamma, då får man samla de eleverna och ha verksamhet som är speciellt anpassad till dem och deras egenskaper och förutsättningar. Och det kan visa sig att sån verksamhet, i alla fall inledningsvis, handlar väldigt mycket om ordning och reda och disciplin och liknande. Men med tiden så syftar vi ju alltid till så mycket undervisning som möjligt på elevens nivå. Men elever som har mobbat, misshandlat, de måste man flytta på. Inga andra elever ska behöva gå kvar i en skola där det förekommer mobbning och våldsamheter och liknande. Och det är ju mobbarna som man ska flytta på, inte offren. De ska vara kvar i skolan. Så det ska alltid finnas skola, undervisning för alla elever. Men det kommer att vara ganska olika i olika klasser och olika skolor. Tristan, du nämnde förut att undervisning är avskaffad, om man överdriver lite grann. Kan du utveckla det? Ja, den traditionella undervisningen den är nära nog borta ur skolan. Och det, har, det har delvis med betygssystemet att göra. Betygssystemet bygger mycket på att eleverna ska de ska producera, de ska leverera, det är texter de ska skriva. Och det gör att man sätter eleverna i arbete. Men det är ju framförallt inkluderingen som gör att eh, klasserna blir väldigt heterogena. Och det är nära nog omöjligt att undervisa på traditionellt vis. Men undervisningen är också avskaffad på ett sätt om man tittar på individnivå. För att Det är väldigt få elever som får undervisning på sin egen nivå. Och Det betyder att det blir mycket förvaring för dem. Så För starka elever, men också för studiesvaga elever så får de inte undervisning på sin nivå. Och Den blir då för individens del avskaffad. Ordet katederundervisning anses vara ett fult ord i Sverige. Vad säger du om det? Ja, det är ett ganska fint ord. Men man måste komma ihåg att bra traditionell undervisning är varierad. Och man måste kunna variera arbetsformerna i klassrummet. Så Man ska ju absolut kunna laborera, man ska kunna diskutera och argumentera. Det ska vara mycket föreläsningar. Men en del elever behöver också arbeta för att nöta in. Så Katederundervisning för oss det är varierad undervisning och inte bara föreläsningar. Även laborationer kan ledas av en lärare från katedern. Och katederundervisning det är traditionell undervisning. Och det, är, det är beprövad verksamhet som fungerar. Medan mycket av det som vi ser i skolan idag det är inte ett beprövad verksamhet. Jag tycker katederundervisning är utmärkt. Ja, <laughs> ja, det är ofta väldigt bra, absolut. Sen måste eleverna ibland ut också, på både idrotten och på studiebesök och allt möjligt. Mm. Du nämnde att ni är medborgare i Medborgerlig Samling när det gäller skolan vill delegera så mycket som möjligt, det undvika centralstyrning. Kan du utveckla det? Ja, det är en allmän idé som ett liberalt parti som MED har. Att politiker ska inte i onödan styra verksamhet uppifrån utan sjukhus kan i stor utsträckning drivas av, av läkare på, på plats. Och så är det också med skolor, att låt de professionella personerna som arbetar i en skola sköta mycket av bedömning och liknande. Det behövs inte alltid så mycket pekpinnar uppifrån. Men här vill jag utveckla mig lite, lite längre och säga att den grundläggande värderingen som Medborgerlig Samling har i sin skolpolitik det är att den totala och relevanta kunskapsöverföringen ska maximeras. Vi vill att skolorna ska undervisa och förmedla kunskaper så mycket som möjligt. Och det är en, en övergripande värdering som är nyttomoralisk och som kommer då uppifrån. För politiker ska styra. Men politiker ska inte styra eh, Nu för tiden så är det vanligt att eh, värderingar och källkritik och sådana saker är viktigare i undervisningen än själva kunskapen som eleverna får. Vad säger du och Medborgerlig Samling om det? Jag tycker att kunskaper är det viktigaste. Men elever, framförallt då ju längre upp de kommer i skolan, ju äldre de blir, behöver ju också träna på att argumentera, diskutera, analysera och liknande. Så att unga elever, för dem är det mer färdighetsträning, skriva, räkna samt att lära sig fakta. Och högre upp då så blir det mer av Eh, mer sammansatta förmågor som argumentera och, och liknande. Men vi tycker inte att skolan ska förmedla en illa genomtänkt värdegrund. Men vi tycker att skolan förstås måste eh, vara ett forum för att diskutera saker som religion och politik på ett allsidigt och neutralt sätt. Eh, så alla möjliga olika akademiska och intellektuella färdigheter och kunskaper behöver skolan syssla med, olika i olika årskurser. Jag har läst Medborgerlig Samlings program och dels på högstadiet och dels på gymnasiet så vill ni dela in det i två huvudinriktningar så att säga, kan du berätta om det? Ja, på gymnasiet så vill vi ha kvar yrkesförberedande program och studieförberedande program på ungefär samma sätt som idag. Men vi tycker att skillnaden kan bli större mellan dem. Som det är nu så är de yrkesförberedande programmen högskoleförberedande också. Och Vi tycker att det måste finnas utbildning för de som inte är så teoretiskt inriktade och som är mer praktiskt inriktade. Jag tycker att vi måste snäppa upp den praktiska yrkesutbildningen i Sverige. och Den kan gärna få börja redan på högstadiet. Så Vi har ett förslag att differentiera grundskolan från och med årskurs sju. Men vi vill fortfarande ha en samlad grundskola fram till och med sexan, fast med en nivågruppering. Men på högstadiet, i sjuan, åttan och nian, så vill vi se två något olika högstadier. Den ena ska vara som idag, en blandning av praktiska och teoretiska ämnen. Och varifrån man kan läsa vidare både teoretiskt och praktiskt. Men vi vill ha en mer teoretiskt inriktad linje på högstadiet med klassisk bildning som har, ställer högre krav när det gäller det teoretiska. Och där kommer det praktiska vara mindre. Så skillnaden behöver inte vara väldigt stor. Men om man redan i sexan vet med sig lite hur man vill göra med sina framtida studier så kan det vara bra att kunna lite grann specialisera sig tidigare. Mm. Jag har läst att Medborgerlig Samling vill ha två parallella, lite olika betygssystem. Det låter intressant. Kan du berätta om det? Ja, vi formulerar oss inte riktigt så, men det är ungefär det som är kontentan. Så när det gäller bedömning av elevers prestationer så skulle vi mycket mer kunna ha en kvantitativ bedömning som inte är så subjektiv. Vi vill ha maskinellt rättade prov, lite grann som högskoleprovet, och använda oss av den metoden mycket mer i skolan. Nu används den inte alls. Så Maskinellt rättade prov i massor av olika teoretiska ämnen, i massor av olika årskurser. och De är ganska enkla att genomföra och de fungerar ju bra när det är kvantitativt, när det är objektivt kan man säga. Mycket av matematiken och annat, faktakunskaper. Men skolan måste ju fortsätta syssla med sånt som man får bedöma kvalitativt och det kan vara förmågan att skriva, argumentera, analysera och liknande. Och där kan vi inte ha prov som är maskinellt rättade. De får gärna vara centralt rättade av en lärare som inte undervisar eleverna och som kanske helst inte vet ens namnet på eleverna. Det ska vara så neutralt och rättvist som möjligt. Men vi kommer inte ifrån att skolan också måste göra subjektiva kvalitativa bedömningar. Och då blir det som två olika parallella system. Och resultat på de här maskinellt rättade proven, på det kvantitativa, det kan man ju då på betygsliknande sätt redovisa på samlade betygsdokument och slutbetyg som komplement till den vanliga betygssättningen som är mer subjektiv och kvalitativ. Sen vill jag också nämna att vi vill att betygens roll ska minska på så sätt att gymnasier ska själva i mycket större utsträckning få sköta sin egen antagning. Och även högskolor framförallt ska få sköta sin antagning i mycket större utsträckning. Då skulle de till exempel kunna använda särskilda antagningsprov. Tristan, jag vet att Medborgerlig Samling vill göra högskolan, högskolorna betydligt mer självständiga. Kan du berätta om det? Ja, jag är inte skol... Förlåt, jag är inte högskolepolitisk person, men vi har en politik för högskolorna med större självständighet för personalen, för forskarna och lärarna där. Men när det gäller skolan, som är mitt område, så handlar det mycket om att det är inte gymnasielärarnas betygssättning med glädjebetyg och betygsinflation som så mycket ska förstöra för högskolan och den antagning som högskolorna måste göra. utan Högskolorna ska ha mycket större möjlighet att sköta antagningen på eget sätt. De kan till exempel mer utgå från den kvantitativa bedömningen som är mer objektiv med maskinellt rättade prov från gymnasiet än den här mer subjektiva, kvalitativa betygssättningen om de vill. och De ska också kunna ha antagningsprov och enbart anta utifrån antagningsprov till exempel. Så mer självständighet för högskolorna men också då lite mer självständighet för gymnasieskolorna. Så att gymnasieskolorna inte behöver anta elever som har fått godkända betyg till följd av glädjebetygssättning då i nian. Den svenska skolan har ju havererat sedan många decennier tillbaks och det har berott på både socialdemokratiska och borgerliga regeringar. Jag tycker att den sämsta av alla utbildningsreformer som genomfördes det var den som Carl Bildts regering genomförde 1994. Och den innebar att gymnasieskolan blev kursutformad, vi fick MVG-betyg istället för betygsskalan 1-5 och Skolan blev mer flummig och satsade mindre på kunskaper. Grundskolan förändrades också till det sämre, men där började det verkligen gå snabbt ut utför. Och det här var ett halvt decennium drygt innan PISA-undersökningarna visade hur fort resultaten föll. Men de hade fallit under hela 90-talet innan det. Sen har ju också Socialdemokraterna genomfört förändringar som har varit i flumriktning. kan man säga. Men jag skulle säga att både de andra borgerliga partierna och de partierna har varit ungefär lika skyldiga till skolans haveri. Och Det här betygssystemet då med MVG det innebar att skolans undervisning ändrade inriktning bort från kunskaper. Och visst kan det här relativa normalfördelade betygssystemet som vi hade från 60-talet och fram till 1994 kritiseras på olika sätt. Men en fördel där var att lärarna undervisade så att eleverna skulle lära sig så mycket som möjligt. I hela riket så skulle de 5% bästa få en femma. Och då gällde det för lärarna att undervisa så att eleverna som liksom blev så bra som möjligt då. Och kunde tillhöra de, där, de 7% bästa. Mm. Femma var till de 7% bästa. Men... Med det nya betygssystemet med MVG och sen har det ändrats då till ABC och så, det är ett ganska likartat system så handlar det om att eleverna ska uppnå betygskriterier, som nu heter kunskapskrav. Och det är ett halvt A4 med krav. Och Det ska då redogöra för vad eleven ska kunna då i ämnen som historia, till exempel. Och, och de här kunskapskraven och de, det centrala innehållet eh, skär ner ämnet väldigt mycket. Så nu behöver eleverna uppfylla kunskapskrav och det är inte en upprabbling av de kunskaperna eleverna ska ha. Utan det står vaga beskrivningar av att eleven ska kunna analysera eller redogöra för olika saker. Och gränserna för de olika betygen är högst oklara men framförallt leder det till att eleverna genomskådar betygssystemet. Eleverna de presterar ett svammel som inte innebär riktiga kunskaper men som lärarna då uppfattar det som uppfyller de här kunskapskraven. Och Det är ett viktigt steg i skolans haveri. Att betygssystemet gör att insatserna som både lärarna och eleverna gör är missriktade. För många elever pluggar hårt men de lär sig inte så mycket av det plugget. För plugget handlar om att genomskåda betygssystemet och kringgå det genom att svamla runt utan att egentligen ha redovisat att man har förstått. Så det, är, det är riktigt illa, och det här kommer från de andra borgerliga partierna. Och på vissa sätt så har ju Socialdemokraterna stått för mindre flum men det var framförallt de som flummade till skolan under 60-, 70 och 80-talen. Så Båda sidor har förstört skolan. Och eh, Ingen sida vill ju gå tillbaka till en, en traditionell västerländsk undervisning som vi har i massor med västerländska länder, och som bevisligen fungerar. Heja, jag. Ja, Det skulle vara en del av lösningen. men vi behöver också ett nytt betygssystem och vi kan ju inte bara gå tillbaka till en gammal 60-talsskola. Problemet är ju att skolan är så sönderreformerad så vi behöver ju en reform för att rätta till saker och ting. Och det är verkligen en svår uppgift. Men vi i Medborgerlig Samling har gemensamt, många lärare och rektorer, tänkt igenom lite hur man skulle kunna göra. Och vårt svar är en, en nyttomoralisk lösning, där det som skolan ska prestera och leverera, nämligen relevant kunskap. Det är det som ska maximeras. Och lärarna och rektorerna, de är satta då i att lösa uppgiften utifrån eget huvud. Tack Tristan Tempest, skolpolitisk talesperson för Medborgerlig Samling. Tack, det har varit jätteintressant att svara på dina frågor och resonera om skolans problem. Jag har gott folk, det var allt för idag. Prenumerera gärna på min kanal och skriv gärna upp dig på mitt nyhetsbrev Det finns en länk i beskrivningen här nedan Kampen går vidare Nu fan räcker det!